Vi ska presentera mitt fantastiska band. Det är inte hela bandet idag, men det är, vi heter något. Vad heter vi egentligen? Något balt, förmodligen. Är det någon här på det här fina torget som kommer ihåg den här supergruppen The Hollies från... Ja, de jobbar fortfarande faktiskt, men... The Hollies, känner till dem? En, två, ja. Söta killar. Jag var där, man är där ett antal år och... restaurant och sjöng den här visan som jag tror någon kommer ihåg från någon skoldans någon gång kanske. Det handlar om, det är en jättesöt i så den handlar om en kille och tjej som träffas på en busshållplats under ett paraflyg och regnar. Så blir de kära. Yeah.